då var det onsdag igen. Då är det dags att åka vidare. Onsdag, älskling, det är torsdag. Torsdag? Det är semester. Ja, vi sov ju bort onsdag. Vi skulle åka på onsdagen egentligen, men vi var så lata så vi sov hemma. Men nu är det torsdag, så nu ska vi åka i alla fall. Och nu ska Anneli åka och lämna bilen. Yes, parkera den. Och så ska vi hämta det sista. Den roliga biten då. Tanka lite. Ja, nu ska vi åka upp mot Vilhelmina. Första hållplatsen förutom i Sundsvall. Vi ska stanna där för där min son Linus ska svänga in lite och ta en kopp kaffe och surra lite. Och sen åker vi vidare till Vilhelmina. Lite roliga och annorlunda hörpalar faktiskt. Ytterdörren är låst. Vi kommer inte in. Ja, bra, bra. Hej. Ja, då är vi i Edsele. Då är vi snart framme i Ramsele. Då är vi framme i Ramsele. Då ska vi käka här på ett fint ställe som vi hittade. Grillettan. Fick ju första parkett också. Så det blir nog helt perfekt. Ja, då ska vi äta. Ja, Kalle ska få sin mat han då. Ja, sin Kalle mat. Ja, det tycker du om. Ja, gott. Då är vi mätta och belåtna. Då lämnar vi Ramsele och rullar vidare mot Vilhelmina. Här går rundan. Nu är vi redan i Lappland. Ja, nu är Lappland mest känd för sina renar, men det första vi ser är faktiskt en kanin och en elefant. Ja, då börjar vi närma oss Vilhelmina och det syns på bergen för de har fortfarande lapptäckena på sig. Ja, nu har vi i alla fall kommit fram till Lappland, Vilhelmina, till camping som hette Kolgården. Kolgården. Jättefin camping. Och vi träffar en same som jag råkar kalla för Lapp. Nej, men han, det är väl inte säkert han är en same, Anders. Vi träffar campingägaren. Ja. Som varken var same eller Lapp. Men vi kom hit och så fanns inga platser. Och så såg jag ägaren kom, så jag skickade ut Anneli. Hon pratade med han, viftade lite på häcken. Och helt plötsligt så fick vi bästa platsen. Du hade en så vacker fru så jag kunde inte låta dig åka igen, sa han. Och så skrattade han. Och jag råkade kalla han för... Ja, tydligen får man inte säga Lapp åt folk. Och då sa jag... Ja, nu fick man lite lappkänsla så här, när man hörde en riktig Lapp. Och så... Kommer jag på, man får inte säga Lapp. Jag vet inte varför man inte får säga Lapp. Om det är fult att vara Lapp, det kan jag inte förstå heller. Ja, men i alla fall så är jag, men same då, sa jag sen. Och då säger han att det är inte säkert att han är same heller. Nej, vad är han då, sa jag. Ja, campingägare, sa han. Så vi kallar han campingägaren. Vi kallar han varken, om det nu är ful ord, Lapp eller same. Han är campingägaren. Ja. Och han var jättetrevlig i alla fall, så han lät oss få bästa platsen. Jättefin. Vi fick stå alldeles här utanför en udde. Så har vi ölhaket alldeles här. Pubben heter det. Så har vi båtplats. Ja, ni ska få se hur det ser ut. Men vi tänkte ta en ställbensöl heter det.
Stödbensöl. Men... Eller komma fram öl. Komma fram öl. Men vi köpte cider den här gången. Och den här... 7,0. Vi köpte fel. Det ska vara 4,5. Den här är dels blaskig och sen jävligt stark. Men vi måste ju dricka upp den. För vi kan ju inte låta den gå till spillo. Och du har öppnat din nu redan. Ja, jag fuskar på. Det var jävligt bråttom idag. Nej, vi har varit här en stund. Jag och Anneli har skött markarbete som vanligt. Helt otroligt. Hon är inte bara vacker, hon är helt underbar på alla vis. Så nu ska jag öppna min också. Jag håller på att joxa med annat. Ja. Och, det var dålig fart. Men det var väl för att det är lite kolsyra när det är mycket alkohol kanske. Skål på dig, älskling. Skål, skål. Och välkommen. Välkommen. Till Vilhelmina. Till Hudik People. Men du, han var god fast han var plaskig och stark. Päron. Kalle säger ja, Kalle. Han springer ihop i sängen han. Ja, ska vi gå ut och titta hur det ser ut då. Ska vi se om vi kan få dit Kalle på bild också då. Oj. Ja, nu ska vi gå ut och titta hur det ser ut. Följ med här. Det här är helt otroligt fint. Titta. Här har vi en egen nudde. Här har vi. Där har vi båthus. Och här har vi våran husbil. Och pubben. Ja, bästaste platsen fick vi. Tack vare att jag hade en sån fin fru. Och det måste jag ju hålla med om. Endast bästa är gott nog. Ja, det här ser ut här då alltså. På den där campingen som jag inte kommer ihåg vad han hette. Started as a whisper. Message from a new world. I can hear it.
Annie lagar god mat som alltid. Midsommarlunchen. Lunchen? Är middagen. Making some ice. Is, ja, isbitte. Så vi kan ha till teet, isteet kanske. Blåser mycket idag. Men den här duken tror jag inte kommer blåsa bort i alla fall. Det tror jag inte. Jag förbereder mig inför midsommarfirandet. Ja, där stod vi igår. Vi fick väl flytta oss till ett annat ställe idag. Jag kan förstå det. Det fanns många bastun här också. Fick du smita? Jag träffade ett par nya vänner, supertrevliga, Ulf och Marie heter de. With a thotty, looking like Skybri, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's. And the bitch deserve it, put her work for the money she earn it. Give me top every night lip service, then I gotta block these, she worth it. I'm out of here, Abu Dhabi, with a bad bitch look like Skybri, ooh. Right beside me, be a phantom off that body, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Skybri, ooh. Right beside me, be a phantom off that body, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Skybri, ooh. Ja, då är det en ny dag här ute i Kolholmen. Nej, Kolgården. Kolgården. Kolmården, Kolholmen. Ja, Kolholmen. Nej. Kolgården. Kolgården heter det. Hur svårt ska det vara? Ja, det är jättesvårt. Ja, svårt för det lappska.
vildmarkslivet. Ja. Det är jättefint här ute i alla fall. Det är i sjön bakom, så det är inget fiskekort och man kan få öring, men det är ganska små öringar för de kommer från bäcken. Det är väl bäcköringar. Så man skulle haft mask och det har vi inte med oss. Och så blåser det för mycket för att kasta ut. Det blåser in och... Ja. Fint väder i alla fall. Mm. Det blåser lite kallt, men solen värmer, det är stekhet. Mm. Jag märkte igår, jag var ju alldeles... Det sved ju i huvudet. Ja. Gick och frös igår, så man skulle lägga sig, så har man solsveda. Så det svarkar bra. Tysk, Kalle. Vi håller på att spela in. Respektera. Respektera omgivningen. Får se när de... Skulle de komma hit idag om vi träffar pubben? Vi skulle bestämma en tid för att vi skulle basta då. Det blir jättemysigt det. På vintern, på ena bastun, då hade de pumpar i vattnet. Så vatten cirkulerade hela tiden. Så då kunde man bada bastu även på vintern. Och så kunde man bara hoppa i och ta ett dag. Det spelar ingen roll om det var en meter is överallt. Vid bryggorna där, och så var det helt öppet. Mm. Så kunde man ta ett vinterbad. Man har tänkt till bra. Jag var lika när jag åkte med den här båten här igår. Det var jättemysigt. Ja, det var ju campingägarna som åkte runt. Dragspelsmusik. Ja, jätte... Och då åkte de fram och tillbaka flera gånger och spela midsommarmusik. Dragspel. Ja, det var jättemysigt. Det är faktiskt ett jättefint ställe. Jag tror det är bland den finaste camping vi har varit på faktiskt. Mm, ja, faktiskt. Vad kostar det per natt att bo här? 330 mil. 330 mil, och då swishar man bara. Tyvärr ingen tidsbokning, så... Men om jag är snäll, är det fullt så får man sova på en plats där det inte är campingplats egentligen då. Så får man ju vänta tills någon åker då. Så får man ta en supertrevlig bemötande av campingvärlden. Ja, verkligen service. Ja, ja, de verkligen bjuder på sig själv. Det börjar blåsa nu och nu fladdrar det till med kameran så är i vinden. Ja, det är lite dåligt stativ, jag har gjort det själv. Kan man åka flotte med campingägaren? Just det, var på midsommardagen. De brukar köra kolbullar på flotten där. Ja, precis. Det lär vi kolla ikväll. Ja. På midsommardagen? Idag alltså? Mm. Jaha. Mm. Kanske vi får käka lite kolbullar då. Det blir ju en toppen dag. Mm. Vi käkar kolbullar, bastar, solar. Ja. Gå på promenad. Precis så en semester ska vara. Bara härligt, underbart. Det är skönt med semester, Kalle. Vart är fin den där tårtan gjorde. Ska vi dela på kaffe? Ja. Det är en tårtknip. Jaha. Smak. Ja. Spåsen lite där. Tror jag så här. Åh, får vi halva tårtan på. Ja, vi gör så där. Vi börjar med. Han kommer. Va? Om du kommer hit för din tand. Gott. Mm. Ja, midsommardag då. Mm. God fortsättning, som man säger. Mm. Jag fiskar lite sen.
se om vi får några abborre till kvällen. Mm. Och tur får vi en öring. Ja, precis. En som står meter. Men det går inte så bra därför flöter jag åker in till land på en gång nästan. Blåser för hårt. Mm. Och så kommer man kasta med små drag. Och då kommer man inget långt. Och då blåser in dem. Och det är lite svårfiskat. Och gå på andra sidan sjön och fiska. Mm. Hoppas att det blåser åt andra hållet där. Skönt att fiska en stund då. Ja. Men det här var smaskigt. Ja, jättegott. Mm. Sluta blåsa lite grann. Mm. Anneli har ju planterat blommor i min kaffemugg. Svinnan är god. Mm. Kvittra mer fåglar. Mm. Får väl ha den som en midsommartårta och som en födelsedagstårta också. Ja, precis. Mm. Ja, jag fyller ju snart år. Mm. Fyller ju 50 plus. Plus, plus, plus. Plus. Ingenting att fira längre när man fyllt över 50. Jo, man ska vara glad och tacksam för varje år man får vara med. Ja, det är vi. Mm. Men det är ingenting att fira i. Nu när man är så gammal, då får man fira varje dag man är frisk. Låt som du är död nu. Det här får vi klippa bort. Får vi? Mm. Hämta saxen då. Mm. Ja, då är det dags att fiska då. Jag tror jag ska ta den här spinnaren. Eftersom det är mycket abborre här så provar jag med den. Skagenröra på fisken jag fick och räkorna och allt vad jag drog upp. Så hon lagt det på tacoskal och så hon serverade med lite päronsaft. Supergott. Skål. Ja, nu har vi basta. Det var helt underbart. Ja, vilka trevliga människor. Ja. Vi träffade några norrmän också. Så basta vi dem här från vad är de bor där borta. Jag ska visa där. De bor jävligt nära. Marie. Ulf och Marie, jättetrevliga. Hater kyla. Jag badade 3 gånger nu faktiskt. Det var bara 13 grader i vatten. Men skönt. Det hade det var skönt. Kunnat vara 0 grader. Jag hade kunnat bada i alla fall. Underbar bastu. Mm. Ja, ni kanske undrar hur det ser ut i bastun. Jag filmade på den förra bastun. Vi filmar ju den här också, ska ni få se. Ja, första scenen är här. Och här går man ner och badar då. Och dusch. Så bastun här inne, för nu är det ingen som ni kan filma. Ingen här inne. Ja, det låter som att jag slöddrar, men det är för att jag drack en cider innan. Och varmt var det. Ja, jätteredigt. Men nu ska vi gå hem till Kalle. Så han får liksom känna på. För han varit mycket lugnare. Ja, här kommer campingägaren, Robban. Han bjuder oss på drinkar med en. Han får göra det. Och efter kommer vår nyfunna vän Ulf. Så fort du klappar honom. Och Ulf drängde sig. Jag får glömma inte mig. Det här var inte alls roligt. En Kolborg special. Ja, men tack så mycket. Vi kallar det för kärleksdrinken. Men den är jord, men kärlek. Ja, den är jord och kärlek. Men alltså vilken toppenkille du är. Vi firar ju för att jag har fått en ny kock. Han ska få med jobba. Han är dataansvarig. Det är klockan 10:20 här i Lappland. Alltså det är fortfarande dagsljus. Och det här är våra nya vänner. Alltså de är helt otroliga. Fast de är från Skåne. Ja, fast. Ja, då är det jättebra. Nej, inte fast. Ser, vilket ställe. Alltså vi skulle aldrig mer åka uppåt. Men vi kommer göra det bara för deras skull.
Ja, det här var då klart bästa campingen som vi har varit på. Jättefint, låg alldeles vid sjön. De flesta ställplatser är alldeles vid sjön då. Och Volgsjön tror jag hette. Och där kunde du fiska abborre och röding och öring. Det var det mest abborris, ja. Men så fick man låna båt om man ville ut och fiska. Och du kunde låna bil om du ville åka in till stan. Om du hade husbil och inte en elcyklar och inte ville flytta den. Och så hade du en butik. Du kunde plocka grejer från hyllan. Och sen var det bara swisha. Obemannat. Jättetrevligt. Och personalen, de var helt gudomliga. Det märktes att de tyckte det här var roligt att driva campingen. För det var glädje och jättetrevlig var de. Och bjöd till och pedantiskt skött hela campingen. Och ja, jättefint och trevligt. Och så ligger han alldeles efter Vildmarksvägen. Så alla som åker Vildmarksvägen kan verkligen ta in på den här campingen. Det tycker jag. Och liksom bastun. Och det var bara... Ja, och du behövde inte ens säga till, tror jag, att du skulle basta, utan det var alltid någon som startade bastun, så var det bara gå in och basta om det fanns plats. Och det fanns det när vi var där i alla fall. Ja, jag tänkte lägga ut hela semestern i en film, men jag tror inte det kommer gå, för det blir mycket tid. Så jag tror att den här filmen får nog sluta i, när vi är här på Kolgården i Vilhelmina, så får vi ta en till del sen, för... Det, då är det fina landskapen kommer, så jag rekommenderar verkligen att titta på den, för det vart inte så mycket fin natur på den här filmen faktiskt, även om det var jättefint på Kolgården förstås, men jag tror det blir ännu bättre film sen, för vi ska ju ända ut på Lofoten längst ner till Å, så missa inte det.